Tror nog det kan bli ganska bra om man tar bort alla träd som är med i bilden. Men... ja. Alltså jag har tänkt på en grej. Ja? Johan. Alltså han har blivit så jäkla konstig sen han bytte namn. Ja, alltså vad fan är Johan Nilshagen för jävla namn? Nämen tjena tjena polare, det är bara jag, Johan Nilshagen. Tänkte bjuda på en liten låt jag hittar. La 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 la. Till björnen Fredriksson, jag såg han. En gång var han bara min och vi älskade varann. Stopp. Vad är det? Tycker ni inte om allsång va? Kan ni inte sjunga med? Alltså, ville du något eller? Okej, okay, det är så här va. Jag har hittat ett spel. Det är Lasse Berghagens egna spel va? Och jag måste spela det. Är det någon av er som är sugen på att spela det med mig? Det är lugnt för mig nu. Okej, jag kan ställa upp och spela det. Men då måste du lova att skippa hela den här Berghagen-stilen. Men... okej då. Visst. Vi spelar då. Ska vi ha semester, och solen ska vi vara gäster. Vi far iväg från vår kyliga nord till en varmare del av vår jord. Packa ner våra grejer, bikini åt oss med tjejer. Och jag som är störst går i andra klass, packa ner brallor och pass. Solen, solen, vi längtar till ditt land. Solen, solen, vi vill vara på din strand. Solen, solen, vi kommer hand i hand. Nu reser vi med vår melodi till solens härliga land. Oj, höjningen. Nu ska vi ha semester och solen ska vi vara gäster. Vi sänker ner den lite och så ska jag visa dig hur omslaget ser ut. Okej. Nej. Den heter Rutan, prickan, randan och busiga Klas, resan till solens land. Av och med Lasse Berghagen, ja. Viktigt. Sponsring av posten, ja ja. Så vi får väl säga att med tanke på att han fyllde 70 för ett tag sedan, så får vi göra ett avsnittet som en liten hyllning till Lasse Berghagen. Ja. Alltså vi kör helt enkelt, vi sätter igång. Ska vi gå in på hjälp, jag fattar inget. Du kan överallt i programmet avbryta det pågående ljudet. Här finner du några praktiska råd inför resan till solens land. Han har pratat in i telefon. Varför alla göteborgare? Jag tänkte det för att jag menar han är väl Stockholms älskare. Han har svikit Stockholm. Eller hur? Skandal. Berghagens mörka hemlighet. Berghagen talar ut. Jag är göteborgare. Oj, vad kul. Vi har fått en reseledare. Rutan, prickan och randan heter tre flickor som bor i Uppsala. De bor i ett stort hus tillsammans med en pojke som heter Busiga Klas och en hund som heter Orvar. Ja, Orvar, det är han. En dag bestämt. Ja, men det är något tecken. Vi och jag, vi spelar Unsalakov. Nu är det Uppsala med Berghagen. De ringde till en resebyrå och sa: vi vill åka till solen. Fan, vilka sjuka idéer. Han spelat jättebra. Ja. Resa till solen. Va? Den reaktionen tar du ut. Här kommer jag med biljetterna. Du får ta hand om passen, sa Rutan, prickan och randan till Busiga Klas. Gör du det, ska vi sjunga en sång för dig. Hurra, sa Rutan, prickan och randan. Och så sjöng de. Nu ska vi ha semester. Men är detta alltså flickorna som sjunger? Så där Rutan, prickan och randan sjunger tillsammans. Alla tre låter som Lasse Berghagen. Alltså, liksom, vad fan? Tänk alla småflickor som är besvikna och de ska läsa sjunga och sånt. Så bara låter de inte som Lasse Berghagen. Det är sjuka ideal man måste leva upp till. Klia istället. Klia istället. Kan vi prata också? Solens land är skitvarmt. För man börjar ha liksom protective clothes. Så alltså baddräkten är inte så bra. Man börjar bli skitsolbränd. Alltså, det är nog bättre att lägga sig i en byrå än att lägga på sig baddräkt. Ring och resebyrå, ta buss direkt. Ja. Bro, titta på båten där nere. Så liten den är. Men
Är det inte hunden Orvar som ligger där och solar sig? Vad fan kan han se det? Ja. Precis. Bara, det där är min hund. Va? Nej. Och förresten var den ju liten. Den där var ganska stor. Ja, och jävla exakt. Nära kör de vann. Ja, exakt. De flyger typ 2 meter upp i luften. Det ser ut som myror. Det är myror de ser. Men alltså, den här familjen, de har inga föräldrar. De är alltså uppfostrade av en hund som heter Orvar. Ja, vadå? Det funkar ju för tjoven så. Nej. Det kraschade. Det bästa skulle vara om Berghagen läste detta. Nästa dag gick de på restaurang. Jag hoppas maten smakar bra. Så han lurar barn. Jag tror att alla är i alla länder på svenska. Ja, det, jag vet inte. Det kanske är bara Skåne de åkte. Ja, de åkte. Smakar det bra här eller? Ja, det var stort där, vänni. Ja. Redig båt här. Margaroner och köttsås. Alltså jävlar vad systemet kraschar detta spelet. Men det är inte så konstigt. Det är bara han har programmerat alltihop. Alltså sjukt tråkigt spel. No offense Lasse, men alltså fan. Jag har tappat bort våra pass. Jag är den store trollkaren Hokus Pokus. Jag kan trolla fram era pass. Är det hunden som är trollkaren? Kan det vara så? Men kom ihåg att som tack för att jag nu trollar fram passen ska ni ge Orvar. Hur kunde du veta att han heter Orvar, sa busiga Klas? Va? Jag menar korvar, sa jag. Inte Orvar. Ni ska ge korvar till er hund. Så Orvar vill ha korvar. Alltså det här är bara mer och mer unsala. Eller hur? Fan? Blunda nu utan prickan och randan av busiga Klas. Blundade allt vad de kunde. Sim och salabim. Och där låg passen på marken. Vänta, what? What is this? Va? Vad fan händer? Fuck, nu kraschar det igen. Alltså, om inte vi har fått det crashade, det hade varit så jävla bra spel alltså. Det förstör lite, men... Tänk så roligt det var i solens land. Men jag ligger och funderar på om trollkaren ändå inte var Orvar. Vi kanske träffar trollkaren igen. Och då får vi syna honom i sömmarna, som man säger. Sarut. Syna honom i sömmarna, jag har aldrig hört det uttrycket. Då sjöng hunden Orvar tyst för sig själv. Att vara tillsammans med dem man tycker om. Att vara tillsammans. Det är så jävla Berghagen. Är att bara säga kom. Det verkar inte alls konstigt att hunden sjunger alltså. Han har gitarr och allting också. Stämmer upp. Vi kollar minispelarna. Nu ska du välja vilket räknesätt du vill öva på. Ja, det var inte så jävla spännande. Nej. Kan man göra i sin mattebok istället? Man får räkna om man vill. Ja, det var väl. Har du smygtränat? Vadå bra har du smygtränat? Jag har gjort dem fel. Här behöver våra vänner hjälp med att hitta till rätt flygplats. Ja, det var rätt. Malmö. Ja! Malmö. Malmö. Det var rätt. Jag heter Malmö, inte Malmö. Malmö! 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 Hoppa om ni älskar Malmö, hej! Hoppa om ni älskar Malmö, hej! Man, det där äpplet har nog lite väl mycket kemikalier i sig. Jag tror det. Ja, vad fan. Nej, detta var verkligen ett skumma spelet. Och detta spelet, precis som många andra spel, tog en timme att klara av. Och det var... What? Alltså... Nej, det är bara... Det är konstigt. Konstigt. Nej, jag kan inte heller beskriva. Liksom, jag har aldrig hört talat om dess existens innan liksom. Nej, jag såg det. Alltså bara att Lasse Berghagen har gjort ett spel är fantastiskt. Ja. Och så himla konstigt. Jag kan säga, när jag hörde om det, jag förväntar mig inte det bästa spelet någonsin. Och det är ganska långt ifrån det också. Men ja. Om det är någon som faktiskt spelat detta eller hört talas om det, så får ni gärna skriva om det. För att det var intressant att höra om det faktiskt är någon som har minnen med det. Men har du någonting mer att tillägga? Bra musik faktiskt. Nu sticker vi. Hej då. Hej då. Hokus pokus, trolla som du vill. Hokus pokus, simmosalabim. Hokus pokus, säg bara till. Hokus pokus, simmosalabim. Ja, tänk om jag kunde trolla. Jag skulle bolla med allt som har bestämt. Ja, tänk om jag kunde trixa. Jag skulle fixa så att du var lycklig jämt. Du, när jag var i er ålder, stod de rätt upp.